dagen före dopparedagen. Den 23 december skriver vi i dagens lucka. Och det är äntligen dags för det näst sista avsnittet. Vi börjar närma oss slutet på den här julskolan. Lilla ukuleleskolan med mig, Tobias Herbertsson. Vi har ju haft E-moll som mollackord. Vi har haft B-moll som mollackord. Idag ska vi ha det mollackord som vi säger att vi skulle transponera David dur till en molltonart istället. Så blir det ju David moll. Det är de tre nedersta strängarna i det nedre berget. De tre nedersta strängarna i det tredje bandet. Det var väldigt svårt att säga. Tre nedersta strängarna i det tredje bandet. Jag brukar ta det med ringfingern. För jag tycker det låter bra. Då får man stilla och sätta tummen och vänta på baksidan. Så att man får ett bra ljud där, va? Idag ska vi spela en liten låt som går då. Där refrängerna går i David moll. De går på David moll, E7, A7. David moll, E7, A7. Och refrängen. Nu sa det refrängen, men versen menar jag går på David moll, E7, A7. Refrängen går istället på David, David 7, Gustav, David, Bertil 7, E-moll, A7, David. Bland annat. Kan vara några kort som kommer med. Jag har ju tidigare sjungit om Rudolf. Rudolf med röda mulen heter ett vanlig ren som blivit kall om mulen. Därav kom dess röda skin. Men idag ska vi sjunga om någon annan. Någon som kanske är hans bror. Det blir nu sången om Rolf. Om Rolf ren ska vi sjunga nu. Jag heter Rolf och är en ren för mig i julens vår. Min högsta önskan är något som jag säkert inte får. Jag har en dröm som aldrig kommer att bli verklighet. Köra tomtens julpaket. Men jag vill bli tomtens ren. Jag vill bli tomtens ren. Och jag vet jag skulle passa bra. För jag har starka ben. I Japan och Brasilien. Från Dallas till Aten. Så väntar alla barnen på tomtens julklapp ren. Min pappa valdes ut för att bli tomtens. Speciell gäst till morgondagens avsnitt, men
Just nu vet jag inte om han kan komma. Så jag hoppas och håller alla tummar jag har för att vi imorgon får en liten specialare. Med det så tackar jag för idag och jag passar även på att tjuvtacka lite. Hej Kokos! Jag passar även på att tjuvtacka lite för att ni har följt med mig på den här julkalendern. Vill ni gå en ukulelekurs så börjar nya kurser första måndagen i februari i Kungsbacka. Första tisdagen i februari i Varberg. Så jag hoppas vi möts på en kurs till våren. tobiasherbertsson.se/ukulele. Där hittar ni all information ni behöver. Och glöm inte att ta hand om er.